Och jag tänkte när de sa så här, du ska hålla ett försvarstal här lite sen på slutet då, så där, då tänkte jag liksom, fan, det är ju helt omöjligt. Här sitter liksom Sveriges sex bästa komiker. Ja, inte bästa, men Sveriges mest kanske anlitade, ja, inte mest anlitade, men Sveriges, några av Sveriges anlitade komiker sitter här. Nu vet jag, nu tar ju inte André betalt och sådär, men ändå, de är liksom, ringer upp och jagar jobb och får jobb ibland. Och så kände jag, ska jag då få på mig 2 minuter och liksom verbalt försöka ge tillbaka? Det känns väldigt svårt, och jag är faktiskt inte så himla bra på att uttrycka mig. Jag är mer bra på det här, sådär. Så att jag tänkte så här att jag tar in min advokat istället. Så jag skulle vilja presentera min försvarsadvokat och nära vän, Thomas Bodström. Välkommen. Kära publik, jag ska som ombud och försvarare för min klient Felix Herngren vilja på dessa allvarliga anklagelser ge följande kommentarer.